Hej! Hej allihopa! Alla som tittar på matchdags. Det här är Janne Westerlund, stand-up-komikern, humorproducenten och framförallt den stora djurgårdaren. Jag har ju fått chansen nu att prata direkt till dig där. Och som ni vet så skulle jag ju vilja prata skit om AIK. Det är nummer ett som ploppar upp i huvudet. Men vi ska prata om derbyt, det stora derbyt. Och du som inte vet vad jag snackar om, du kan sluta titta nu. Jag är ju otroligt laddad inför derbyt. För många år sedan så såg jag en film på YouTube. Det var en kvinna, en Inter-supporter helt enkelt. En hängiven Inter-supporter, 80 plus. Ja, du hörde rätt, 80 plus. Hon stod längst fram på kurva nord, nere vid staketet. Hon hejade med båda händerna på sitt lag. Och hon stod upp. Så därför vill jag starta kampanjen med hashtaggen Alla ska stå upp. Och det passar ju bra eftersom vi är på en stand-up-klubb. Men det är det vi ska göra. Vi ska göra det på arenan. På vår arena, när vi möter sorkarna. Alla ska stå upp. För att man blir mycket bättre då. Man är bättre supporter om man står upp. Man är mer aktiv, man är mer alert. Och man känner sig mer härlig. Så jag uppmanar alla att komma på onsdag kväll till vår arena och se när vi spöar skiten ur sorkarna. Vi har fått lite frågor på Twitter också. Under just hashtaggen Alla ska stå upp. Yes. Den första frågan är: varför köper du inte Bågspännaren? Bågspännaren är en fantastisk tidning. Det är bara det att Hamid som säljer den, han måste vara lite kvickare och komma förbi där jag sitter. Självklart, jag köper Bågspännaren så fort jag bara kan och så mycket jag kan. Ett bra matchprogram. Jag har ju spelat på en spelsida. Jag spelar 3-3-3. Så nu är det bara två kvar. Och jag tror jag ska köpa en tuppkam till Bosse faktiskt. Det ska jag göra oavsett. Men det skulle vara fantastiskt. Fan, måste ju raka. Det är ingen snack. Sagt är sagt. Ja, till och med jag ska raka mig, tror jag. Du får inte så mycket till Mohikan. Nej, men jag kommer raka en munk. Jag kommer raka en munk. Den kommer gå så här. För nu har du en inverterad mohikan. Ja, men precis. Sluta gör skämt bakom kameran. Mark Dempsey, vad tycker du om honom? Ja, I got something for you, Mark Dempsey. Fucking amazing. Inga kommentarer. Vad är det för öl du dricker? Ja, visst. Det är våran sponsor, öl, alkoholfri öl. Det står ju här, eller det syns ju. Jag är nervös, jag laddar för fotboll. Vi ses på läktaren. Glöm inte att arenan heter Tele2 Arena, eller Nya Borgen. Och kom ihåg, heja Djurgården!